Kapitel 15. Om David hade kunnat hantera ordet på egen hand, så hade han inte lagt över det här uppdraget på en annan människa. Men han har fullt förtroende för författaren som skriver dessa rader. David talar medan den andra lyssnar, frågar och antecknar. Pappa är dömd till livstids fängelse och ingen i familjen vill egentligen veta av honom, sa Kasper till författaren. Vi har klippt sönder och stängt alla fotografier när han finns med och vi orkar.